på disken så var det då tre låtar som jag tyckte var bra. En av de låtarna var som jag tyckte var den bästa tillhörde då Kiss. Mm. Och sen så köpte jag då deras LP. Och sen så köpte jag då fler och fler LP. Och sen så satte jag upp en massa plan för då, från Okej, det är en popting. Okej. Kommer du vinna 48 000 eller inte? Ja eller nej? Ja. Yeah. Det är rätt inställning. Och Anders, vi får inte, det säger tävlingsreglerna kring jobbet, fråga dig om Kiss, men vi kan fråga om en annan grupp. Vad är, nu ska du se en liten video här, vad är det här för grupp och vad heter låten?